det för fel? Vad går det? För vi kommer inte hinna till nästa gig. Kolla luftlinjen. Ja, vad är den då? Tjena. Tjena. Har du någonting av det här? Va? Har du skiftnyckeln? Ja, det ligger där. Tången är lugnt. Jag gör upp. Jag fryser i här. Ska fan vara med när en rockgrupp och sitta inför i sin buss. Det var ballkonsert igår. Ja, kul att du tycker det. Jag var lite dragen så jag missade en del. Jaha, du. Du, den här Nina. En trevlig tjej. Vadå då? Jo, jag träffade henne efter konserten. Vi snackade lite på hotellet. Ja, vad sa ni då? Vi snackar en massa, men man snackar mest om dig. Ja, du kan prova att starta nu. Ja visst, du grejer. Perfekt. Det är Amerika som gäller nu då. Ja visst, men först blir det nog Hallstahammar. Lycka till då. Detsamma. Tack för hjälp.